Nu ska vi räkna andelen av ett tal. Och för att göra det så behöver man kunna multiplicera med bråk. Första exemplet, beräkna hur mycket är 2 femtedelar av 45. Man kan göra det på två olika sätt. Man kan dela in först 45 i 5 lika stora delar och sen ta det svaret gånger 2. Det vill säga att först räkna ut att vad är 1 femtedel och sen multiplicera med så många man ska ha. Det vill säga gånger 2. Eller så tar man direkt 2 femtedelar gånger 45 euro. Ha enheten med, då kommer du direkt till svaret, så behöver du inte ett mellansteg. Gånger 45 euro, alltså att räkna hur mycket är 2 femtedelar av 45, så multiplicera 2 femtedelar gånger 45. Skriv, precis som vi gjorde tidigare, har vi ett heltal gånger ett bråk, så ska ju täljarna multipliceras med varandra. Tänk dig egentligen att det här står dividerat med 1, så ser du att 45 ska i täljaren. Det vill säga 2 gånger 45 dividerat med 5, enheten med. Nu går det att förkorta. 45 och 5 finns ju båda i femmans tabell. Förenkla det där. 45 dividerat med 5 är 9 och 5 dividerat med 5 är 1. Då behöver jag bara multiplicera 2 gånger 9 som är 18. Det vill säga 18 euro. Där är svaret. Andra exempel. Beräkna hur mycket är 3 åttondelar av 60 minuter. Igen kan du först dividera 60 med 8 och sen ta det svaret gånger 3. Eller så utför du det i en endaste multiplikation. Det vill säga 3 åttondelar gånger 60 minuter. Igen, 3 gånger 60, skriv det i täljaren. Så ser du vad du kan förkorta med. Enheten med. Jag kan förkorta med 4. Det är den största gemensamma. 60 dividerat med 4 är 15. Och 8 dividerat med 4 är 2. Om du genast kommer på att det är 4 så kan du göra först med 2. Du ser att de båda är jämna tal. Och sen märker du efter det att det går fortfarande igen med 2. Om man vill kan man också skriva här uppe att det är en 2 man förenklar med. Sen tar vi 3 gånger 15, det är 45, och dividerat med 2. Och 45 dividerat med 2, eller den är större, så skriver det i blandad form. Det blir 22 minuter och en halv. Och där är svaret. Eftersom uppgiften är ett bråk, skriv också svaret som ett bråk, inte med decimaltal. Håll dig alltid till samma sorts beteckningar.